Anders Pilblad och Matilda Bosa är inte överens, splittringen på TV4, upprörd. TV4-programledarna Matilda Bosa och Anders Pilblad ryker ihop i sändning. För många är det en daglig tradition att stiga upp med kaffekoppen i högsta hugg, sätta sig framför Nyhetsmorgon och följa den berg- och dalbana av höga och låga ämnen som erbjuds i det omtyckta aktualitetsprogrammet. Idag diskuterades knäckebrödets dag i programmet, något som fick kollegorna att ryka ihop ordentligt när en diskussion huruvida man brer ett knäckebröd tog fart och delade in TV4-profilerna i två läger. Vi kan väl också säga att det varit ganska dålig stämning mellan mig och Matilda, Bosareds annem, ända sedan 5.48. Vi är ju inte överens om det här, vilken sida man ska smöra på, säger Anders Pilblad i sändning. Matilda Bosa, upprörd på riktigt. Matilda svarar att hon tycker undersidan av ett knäckebröd är platt och tråkig. Därför föredrar hon den lite mer håliga sidan, som hon beskriver som helt underbar. Det är så självklart. Den sidan verkligen skriker efter att man ska bre på den, säger Matilda Bosa och förklarar bestämt att hon inte skulle byta sida om hon så ens fick betalt för det. Jag blir upprörd på riktigt. Tittarna reagerar efter händelsen. TV4 har tagit det ett steg längre och försökt få tittarna att involvera sig i diskussionen genom en undersökning, som visar att de flesta faktiskt föredrar att, likt Anders, bre på den platta sidan. Anders har rätt, naturligtvis smörar man på den platta sidan, skriver en person i kanalens kommentarsfält. Smöra på den platta sidan mest, men det händer att jag även smörar på den håliga sidan, skriver en annan diplomatiskt. Man smörar självklart på den platta sidan, det vill säga framsidan. Mer knäckebröd till folket, skriver en tredje.